faktum är att lantbruket idag lider av en ohållbar kompetensförsörjning och en lika ohållbar självbild. Jag tycker egentligen att det är en skymf att framställa lantbruket på det här sättet när det finns så många möjligheter. Ja, jag heter Adam Arnesson då och jag är ekologisk fårbonde och matentreprenör, jag kallar mig, men också mycket stolt planetskötare. Jag driver en kravcertifierad gård då utanför Örebro. Ja, min programpunkt tidigare handlade ju om unga lantbrukare och att det är så pass få unga som vill bli lantbrukare idag. Och att jag tror att mycket av problemet ligger i lantbrukets självbild som ofta är väldigt negativ. Man visar upp kriserna och pratar inte så mycket om möjligheterna, tycker jag. Men det gör man ju här på Gastronomiskt Forum. Så det är ju, jag sa just det också förut, att det är ju, anordnas ju väldigt mycket sådana här dagar som har med mat och lantbruk att göra, men det är ofta samma ämnen och man kommer fram till ungefär samma saker, men här tar man verkligen ett steg framåt och det är en plattform för förändring. För det första kanske att många tänker ungefär som jag kring det här med självbilden. Och jag kan ju känna att bilden som syns utåt oftast är en annan. Men det är skönt att höra att det är fler som går och tänker på lite samma sak. Och jag tror vi har tagit några steg framåt. Fått lite nya tankar. Det handlar ju om hållbarhet i år. Annars är jag väldigt intresserad av hållbarhet. Alltså att det hållbara lantbruket, nästa steg för att skapa det hållbara lantbruket. Det är ju mycket snack om ekologiskt, det är vegetariskt, vi äter kött. Men liksom, vi måste börja prata om vad som är hållbart på riktigt. Tack.